Hallå, hallå, det är en kyckling här. Den är helt blodig. Jag tror den är död. Jag vet inte vad jag ska göra för någonting. Vi är vid Katedralskolan. Målet i basen, 12:33. På Samuel Ödemansvägen 1, en död fågel. Skjuten. Är du säker på det? Vänta, vad är det? Är vi live? Okej. Okay. Vi får precis nu uppgift om att Katedrals maskot Ofelia blivit skjuten på Katedralskolan. Läget är kritiskt, hon har precis förts till sjukhus. Polisen vill inte ge ut några misstänkta just nu. Men vi har precis nu fått in anonyma vittnen som säger att de bland annat sett en man fly från skolgården precis nu. Polis! Rätten håller huvudförhandling i mål mellan åklagare och Pablo. Förhandlingen hålls i sal 3. Med stöd av de objektiva rekvisiten faller domen under frikänd.